God morgon från Hultebollebygd Golfklubb. Idag den 14 april som ni kan se då är det frost och banan är stängd för tillfället. Vi hoppas att kunna öppna runt kring 9:30 idag. Du kan ringa till reception 033 20 43 40 för information från klockan 8:00. Du får veta vilken starttid du får alltså och hur läget är. Vi hoppas för en fin dag igen på Hulta, men just nu, som sagt, då är det stängt för frost.